Går då till att debattera svaret från försvarsminister Pål Jonsson och Moderaterna på interpellation 784 av Elsa Widding, partilös, hotbilden mot Sverige. Ordet går först till försvarsminister Pål Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Elsa Widding har frågat mig vilket skäl som ligger till grund för beslut om vilket krigsmateriel och vilka flygplan som Sverige erbjuder Ukraina. Elsa Widding har även frågat mig om jag bedömer att hotbilden mot Sverige i ett scenario där Ukraina vinner kriget respektive ett scenario där Ukraina förlorar kriget mot Ryssland. Elsa Widding har även frågat mig hur jag avser att agera utifrån min bedömning av dessa scenarier. På grund av Ryssland rasar ett storskaligt krig i Europa. Rysslands stormaktsambitioner, militära upprustning och anspråk för att bestämma över andra staters politiska vägval undergräver säkerheten i närområdet, i Europa och globalt. Det finns en påtaglig risk för att den säkerhetspolitiska utvecklingen fortsätter att försämras. Eskalationsrisken kvarstår. En eskalering kan medföra angrepp mot andra stater men även utökat hot om eller användningen av kärnvapen eller andra massförstörelsevapen. Ett väpnat angrepp mot Sverige eller våra allierade kan inte uteslutas. Det kan inte heller uteslutas att militära maktmedel eller hot om sådana kan komma att användas mot Sverige eller våra allierade. Mot bakgrund av Rysslands fullskaliga invasion i Ukraina har Sverige och Finland blivit medlemmar i NATO. NATO-medlemskapet stärker inte bara Sveriges säkerhets- och försvarsmåga utan bidrar även till att stärka säkerheten i vårt närområde och det euroatlantiska området som helhet. Sedan Rysslands storskaliga satsning på militär förmåga har man blivit allt mer aggressiva agerande sedan 2007 och inledningen av kriget mot Ukraina 2014 har NATOs fokus på avskräckning och territoriellt försvar inom ramen för det kollektiva försvaret ökat. Det pågår även en upprustning av Sveriges nationella försvar. Att dimensionera det militära försvaret för ett högintensivt och utdraget krig mot en kvalificerad motståndare inom ramen för alliansen är avgörande. Att Ukraina vinner kriget med bibehållen självständighet, suveränitet och territoriell integritet kommer att ha fundamental betydelse inte bara för Ukraina utan även för hela Europas framtid. Utfallet av Rysslands krig mot Ukraina är inte minst avhängigt omvärldens roll givet det ukrainska beroendet av fortsatt stöd från internationella partners. Detta ställer höga krav på enighet, robusthet och beslutsamhet från de länder som stödjer Ukraina. Sveriges stöd till Ukraina ska vara uthålligt och långsiktigt. Ett starkt, förutsägbart och uthålligt stöd till Ukraina bidrar även till att försvara den europeiska säkerhetsordningen som utgör grunden för Sveriges säkerhet. Och är vår främsta möjlighet att motverkas Rysslands handlingsmöjligheter för ytterligare aggression. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till Elsa Widding, partilös. Varsågod. Tack, fru talman. På min My Newsdesk, Elsa Widding, i ett inlägg från idag så finns en matematisk förklaring från en professor i matematik som tydligt visar varför försvarsministerns svar här idag strider mot logikens lagar. Såvida det nu inte är så att statsrådet har ambitionen att få igång ett kärnvapenkrig. Titta gärna på den. Och på samma manuset så finns även en lista med länkar till olika militära experter som alla hävdar att en förhandlingslösning nu är det enda sättet att undvika en okontrollerad eskalering av kriget. Statsrådet och även företrädare för regeringen talar om att Ryssland inte får vinna kriget i Ukraina. Det finns en rädsla att om Putin inte besegrar så kommer han militärt att utöka sina insatser bortom Ukraina med ambition att erövra länder i Europa. Fru talman, den här hypotesen har motbevisats av en lång rad experter, bland annat av professor Mörsheimer som statsrådet säkert känner till. Och en lång rad intervjuer så har Putin däremot han har uttalat sig för en multipolär värld. Konflikten i Ukraina var på väg att avbrytas bara några veckor efter Rysslands invasion av västra Ukraina i februari 2022. Men fredsförhandlingarna stoppades av England och USA. Den gången nöjde sig Ryssland med att Ukraina höll sig utanför NATO och att en folkomröstning genomfördes i regionen Donbass där ett inbördeskrig pågått sedan 2014. Vi minns alla kuppen i Kiev, Majdan-revolutionen där presidenten Janukovych avsattes. Kort därefter så annekterade olagligt Ryssland Krim där ryssarna haft sina flottbaser sedan decennier och sen så bröt då väst mot Minsk 1 och Minsk 2-avtalen.
du känner hela den här historien. Den är väl dokumenterad, men den är inte populärt, något populärt samtalsämne i Sverige. Professor Mörsheimer, han sa för övrigt redan 2015 att om USA driver Ukraina mot ett NATO-medlemskap så kommer Ukraina att förstöras. Och Mörsheimer fick rätt. Konflikten har eskalerat och utgör idag ett existentiellt hot, inte bara för Ukraina, utan nu även för Ryssland, Sverige och i stort sett hela världen. Fru talman, Ryssland är nu på god väg att nå sina mål att mala ner den ukrainska armén till ingenting, att demilitarisera Ukraina. Alla optimistiska förutsägelser om Ukrainas framgångar har kommit på skam. Och frågan vi nu måste ställa oss är hur Sverige och väst ska hantera en rysk seger. Ryssland avfyrar 10 gånger så många artillerigranater under en dag som Ukraina har förmåga till. Lägg där till att Ryssland har ett totalt luftherravälde i konfliktområdet. Pengar och vapen är en förutsättning i alla väpnade konflikter, men det räcker inte. Antal soldater är helt avgörande. Frågan är hur mycket stöd från USA kommer att påverka striderna på marken. Utrikesminister Lord Austin har förklarat att 50 miljarder US dollar av stödpaketet på 60 miljarder går till den amerikanska krigsindustrin och bara 13,8 miljarder går till Ukraina. Vad handlar då konflikten om? Kriget i Georgien, annekteringen av Krim och kriget i Ukraina har en gemensam nämnare. Nämligen beslutet att utvidga NATO till Ukraina och Georgien 2008. Ryssland räds NATOs och amerikanska militära installationer nära den ryska gränsen. Hur tror statsrådet att USA skulle agera om ryska eller kinesiska vapenstyrkor placerades i Kanada eller Mexiko? Vad har statsrådet lärt sig av Kubakrisen 1962? Ryssland har gjort klart att man ser utvecklingen med ett utvidgat NATO till Ukraina som ett existentiellt hot mot nationen och kommer därför att utkämpa detta krig till det bittra slutet. Tack. Tack för det. Försvarsminister Pål Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Elsa Widding säger att en rysk seger i Ukraina är oundviklig och att landet är kraftigt nu då ansatt och kommer att bli besegrad. Jag vill bara påminna om att vi är snart 900 dagar i krig, in i kriget. Ryssland gjorde bedömningen att man skulle kunna ta Kiev på 5 dagar. Det misslyckades man. Ryssland kontrollerar alltjämt mindre än 20% av Ukrainas yta. Varför befinner vi oss där? Jag vågar påstå att det är 3 saker som har varit avgörande i och med att Ukraina har mindre militära resurser än Ryssland. För det första så handlar det om den ukrainska försvarsmaktens försvarsvilja. Den är djupt imponerande. Det andra handlar om det ukrainska motståndskraften i den ukrainska befolkningen, vilket är djupt imponerande också. Och för det tredje så handlar det om det västliga militära stödet som har varit avgörande. Det finns ett land som bör avgöra om Ukraina ska förhandla, och det är Ukraina själva. För annars så kommer Ryssland att belönas för aggression. Jag vill inte se några förhandlingar över ukrainarnas egna huvuden, utan det måste ukrainarna själva få besluta. Ryssland har påbörjat ett olagligt och oprovocerat fullskalig invasion utav Ukraina. Det tycker jag är avgörande. Det andra är då Widdings motstånd mot NATO-utvidgningen. Vi har gjort det många gånger i historien att man varit kritisk mot NATO-utvidgningen. Det var man mot de baltiska staterna i många delar. Det har varit mot Sverige och Finlands utvidgning, och det har också varit mot att Ukraina skulle bli NATO-medlem. Vi har hört det återkommande. Måttstocken på en europeisk säkerhetsordning som vi vill stå upp för, det är att alla länder själva avgör sina egna säkerhetspolitiska vägval. Det ska inte vara så i Europa att små länder är stora länders bakgård, utan det är befolkningen i ett land själv som avgör om man vill söka sig mot EU och NATO. Och det är en fråga mellan EU och NATO och det berörda folket. Vi har provat förr att små stater är stora staters bakgård. Min uppfattning är att vi ska inte tillbaka till det Europa igen. Skälet varför Sverige stöttar Ukraina är egentligen 3 med avgörande. För det första så är det så att Ryssland påbörjat en oprovocerad fullskalig invasion. Då handlar det i mina ögon om anständighet och medmänsklighet. Att stå upp för det ukrainska folket och ha rätt att skydda sig. För det andra så handlar det också om för svensk vidkommande också stå upp för viktiga värden. Genom Rysslands fullskaliga invasion så utmanar man ju på ett flagrant sätt den europeiska säkerhetsordningen, internationellt rätt och även folkrätten. När vi stöttar
stöttar Ukraina så står vi också upp för folkrätten. Och det är viktigt för mindre länder att vi har folkrätt och att det respekteras. Men för det tredje, och här skiljer sig Widing och jag i vår analys, min bedömning är att Ukraina utgör skölden mot rysk militär expansion. Jag fruktar att skulle den skölden falla på grund av att vi inte har uthållighet i vårt militära stöd, då tror jag att trycket på framförallt Moldavien och Georgien skulle bli mycket, mycket högre. Och jag fruktar att det också skulle kunna leda till fortsatt rysk militär expansion. Därför är att stötta Ukraina också en investering i vår egen säkerhet. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Elsa Widding, partilös. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet. Jag förstår då att statsrådet har inte lärt sig någonting från Kubakrisen 1962. Det fick vi svar på här. Och jag tror säkert att statsrådet också vet varför ryssarna drog sig tillbaka under förhandlingen från Kiev. Det är ingen som vill förhandla med en pistol mot tinningen. Det fanns en tid när eldupphör var realistiskt. Ryssarna visade redan våren 2022 att man önskade en fredlig lösning, bara NATO inte expanderade till Ukraina. Men väst bromsade ansatserna till fred. Istället skulle Ukraina få all hjälp man behövde för att driva bort ryssarna och därefter blev medlem av både NATO och EU. Båda parter ville förhandla den gången. Men USA och UK gick emellan och övertalade Ukraina att avbryta förhandlingarna, vilket nu har kostat livet på en dryg 500 000 ukrainska män. Sverige är nu med om att förstöra de sista spillrorna av Ukraina. Vi bidrar aktivt till att ännu fler ukrainska män och kvinnor dör och till att fler familjer splittras, att barn blir föräldralösa och traumatiserade. Vi kallar detta att hjälpa. Nu när statsrådet och regeringen har förbundit Sverige att finansiera Ukrainas militära försvar mot Ryssland så vore det faktiskt rimligt, statsrådet, att samtidigt tala om vilka ryska fördelar konkret på marken som kan övervinnas genom vårt stöd. För om man inte kan överträffa ryssarnas överlägsenhet i antal soldater, deras industriella kapacitet och bomber, deras luftförsvar och flygstridskrafter. Om man inte kan neutralisera alla dessa och visa en konkret väg framåt, då bör man heller inte understödja denna konflikt. Det kommer bara att resultera i ett förstört Ukraina och fler döda. Rysslands kärnvapensdoktrin säger om modlandet Ryssland blir hotat kommer alla till buds stående medel att användas, även kärnvapen. Och USA resonerar på samma sätt. Bland en lång rad experter råder därför konsensus. Kriget i Ukraina måste nå en förhandlingslösning och det omgående. Varje dags förlängning av konflikten kostar oförsvarligt många ukrainska liv, för det är just i ett krigs slutskede som den verkliga slakten om fienden tar fart, då soldaterna börjar dra sig tillbaka och fly helt oorganiserat. Hur långt ska vi våga pressa Ryssland innan vi utsätter oss i Sverige för en oproportionell stor risk, en risk för eskalering till kärnvapen, precis som ryssarna har påtalat? Fru talman, bara en spelberoende skulle syna Putins kort i detta kritiska läge. Och nu när en stor del av våra egna vapen har skickats till Ukraina, hur ska vi då kunna försvara oss själva? Vad är logiken i att provocera fiende och samtidigt decimera vår egen försvarsförmåga? För mig och många andra framstår det svenska agerandet som fullkomligt huvudlöst, där den enda vinnaren i detta cyniska spel är försvarsindustrin. Inte kan det väl vara så att Ulf Kristersson och Paul Jonsson drivs av andra intressen, som till exempel USAs regering och militär, alltså intressen som helt struntar i Sverige och dess befolknings välstånd och säkerhet. Inte kan det väl vara så att vi skänker bort vårt land, våra resurser och våra ungdomars liv för att satsa som brickor i ett spel, där USA gör allt och lite till för att uppnå sina militärstrategiska mål. Inte kan det vara så att statsrådet anser att Ukrainas rätt att komma med i NATO är viktigare än vår egen civilisations överlevnad. Operationen lyckades, men patienten dog. Varför propagerar inte Sverige för fred, vilket ju är vårt åtagande enligt Lissabonfördraget, samt ett åtagande som vi alltid tidigare antagit oss världen över? Istället driver vi nu en linje som primärt garanterar tre saker: fler döda soldater, ett sönderbombat Ukraina och ökad korruption. Om inte statsrådet Jonsson omedelbart avbryter sin destruktiva agenda, kanske vi snart också kan addera ett sönderbombat Sverige till listan. För vårt agerande har enligt krigets lagar gjort oss till ett legitimt mål för ryska attacker. Tack. Tack för det. Då går ordet till försvarsminister Paul Jonsson, Moderaterna. Varsågod.
Tack fru talman. Jag tror att Elsa Widding är rätt så ensam när hon möter sina ukrainska interlokörer när hon säger att Sverige bidrar till döden av ukrainska soldater. Det är inte den bilden jag får när jag pratar med Ukraina. Återigen, Ryssland har påbörjat ett oprovocerat och fullskalig invasion utav Ukraina. Ukraina har enligt folkrätten rätt att försvara sig och vi kommer att fortsätta och stötta Ukraina, och det är som sagt också ligger också i vårt centrala intresse. För om Ryssland skulle vinna det här fruktansvärda kriget, så skulle Ryssland också flytta fram sina militära resurser mycket närmare våra gränser. Som jag sa, så tror jag att trycket både på Moldavien och Georgien omedelbart skulle öka. Jag kan försäkra om att det finns en betydande oro i Moldavien för fortsatt rysk militär expansion, och det finns det också i Georgien, och det behöver vi förhålla oss till. Så hur gör vi då för att kunna säkra att vi har ett långsiktigt och hållbart stöd till Ukraina? Det är ett antal åtgärder. Vi har ju då, regeringen har ju fattat beslut, och det återkommer ju till riksdagen nu då, om donation av sammanlagt 43 miljarder till Ukraina. Vi har också fattat beslut om att ha en långsiktig ram för det militära stödet till Ukraina på 25 miljarder per år 2024, 2025 och 2026. Men vi kommer att behöva gå från donation till produktion. Det är mycket viktigt att vi har också en industriell förmåga och som vi kan öka, och öka produktionen av till exempel artilleriammunition. Det stämmer som Elsa Widding säger att Ryssland skjuter ungefär 10 gånger så mycket artillerigranater som ukrainarna, och därför är det viktigt att ukrainarna kan försvara sig, och därför behöver de mer artilleriammunition. Där har Sverige vidtagit ett antal åtgärder för att stärka den försvarsindustriella basen, bland annat för att tillsammans med EU också rikta statliga investeringar i produktionen för ammunitionsföretaget Nammo. Så det är ett antal saker som vi kommer att behöva göra för att också säkra att vi kan utveckla ett långsiktigt och hållbart stöd till Ukraina. Återigen, grundslaget för den europeiska säkerhetsordningen är att alla länder själva får avgöra sina säkerhetspolitiska vägval, och att inte små stater är stora staters bakgård. Man bör vara försiktig när man sprider ett ryskt narrativ. Ryssland använder sig utav och det finns inget annat land i Europa som hotar och övar med kärnvapen på det sättet som Ryssland gör. Det är eskalerande. Vi är starkt kritiska till det. Det är också därför som vi både behöver öka vår egen försvarsförmåga, och vi investerar betydande ekonomiska medel i det. Vi har fördubblat försvarsinvesteringarna mellan 2020 och 2024 från ungefär 60 miljarder till 119 miljarder på det militära försvaret. Men det är också därför som det är bra att Sverige och Finland är med av NATO. Vi blir säkrare och NATO starkare. Det har en krigsavhållande effekt, och det minskar risken att vi blir utsatt för ett väpnat angrepp, eftersom vi vet att vi inte kommer att stå ensamma i händelse av väpnat angrepp, utan att vi också kan få stöd av allierade. Tack fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Elsa Widding, partilös. Varsågod. Tack fru talman och tack statsrådet. Vi har helt klart inte samma bild av det allvarliga läge som vi nu befinner oss i. Och kritiskt till eskalering, jag uppfattar att statsrådet här bidrar till eskalering. För varför tar den svenska regeringen en avsiktlig och kalkylerad risk, som statsministern uttryckte det, i ett krig mot en av världens främsta militärmakter som dessutom är allierad med Kina? Hur ser den kalkylen ut, frågar vi oss. Vad är statsrådets referenser? Hur många ytterligare människoliv ska offras? Har regeringen verkligen mandat från svenska folket att kasta in Sverige i ett blodigt krig? Var finns den demokratiska processen och debatten? Borde inte vi som uttalar demokrati ha en omfattande debatt innan regeringen genomför totala förändringar av vårt lands säkerhetspolitik och försätter nationen i existentiell fara? En situation där kärnvapen inte kan uteslutas. Pål Jonson, statsrådet förstår mycket väl att det är den svenska regeringen som har agerat destabiliserande i vårt närområde. Tvärt emot vad statsrådet sa i förra interventionsdebatten, och som jag tror att han nu upprepar. Sverige med Pål Jonson som dirigent bidrar till en eskalering av konflikten, inte minst när vi står bakom frågan att långdistansrobotar från väst ska få avfyras in i Ryssland. Och då pratar jag inte in i bara östra Ukraina.
Och jag hoppas för Guds skull att våra kollegor här i riksdagen har vett att rösta nej till dessa avtalet den 18 juni i enlighet med Hans Blixt starka rekommendationer. Det måste nu bli ett slut på krigshetsen från ledare som inte längre bryr sig om förlorade liv eller sina nationers framtid. För det är tydligen inte längre vad regeringens huvudsakliga uppgift är, att skydda den egna befolkningen eller att verka för EUs mål om fred enligt Lissabonavtalet. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till försvarsminister Pål Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Krigshets och eskalering i Europa, det kommer från Ryssland. För Ryssland är ett land som invaderar och ockuperar andra länder. Det upplevde Georgien i augusti 2008. Det upplevde Ukraina genom den illegala annekteringen utav Krim 2014. Och det upplevde det ukrainska folket den 24 februari 2022. Det är det som är eskalerande, det är det som är destabiliserande, att invadera och ockupera andra länder. Det finns inte andra länder i Europa som agerar på det sättet som Ryssland gör. Det skapar spänningar, historiska referensramar, och ge efter på ett sådant agerande, de ingjuter inte hopp. Ibland framställs det som att Ryssland blir provocerad av styrka. Min erfarenhet är att Ryssland blir provocerad av svaghet och att man försöker exploatera andra länders svaghet. Jag tror att den krigföring som vi också ser som Ryssland bedriver i Ukraina, på det urskillningslösa sättet som man gör genom systematiska angrepp av civila mål. För det ser vi att det finns ingen som helst respekt på det, heller på det sättet som Ryssland bedriver kriget. Det manar också till eftertanke, Elsa Widding. Vi har också sett fruktansvärda övergrepp när det kommer till de mänskliga rättigheterna. Ryssland är ett land som också deporterar barn till Ryssland. Det är från Ukraina. Det är fruktansvärt och någonting som vi fördömer med bestämdhet på det ryska agerandet. Ryssland försökte också naturligtvis då hindra Sverige från att bli medlem av NATO. Det gjorde man. Man skickade ut brev till europeiska huvudstäder så att det inte skulle bli någon mer NATO-utvidgning. Sverige är ett fritt land. Vi avgör våra egna säkerhetspolitiska väg. Och detta är en fråga mellan Sverige och NATO. Genom NATO-medlemskapet så bidrar det, är min bedömning, men det är också försvarsberedningsbedömning, att det bidrar till stabilitet och säkerhet. Det minskar risken för att vi utsätts för ett väpnat angrepp, och det minskar risken för att Ryssland ska kunna eskalera det här kriget bortomför Ukrainas gränser. Tack, fru talman. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 784 av Elsa Widding, partilös, hotbilden mot Sverige, därmed avslutad. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.